Bra. Jag tar lite på ögonen. Ja, visst är lite smala. Då. Och de så här ploppar ut, så ja. Man har tryckt på dem. Så de här. Ja, det, har ju, det är väl räkor generellt, men det här är pungräkor. Och det finns de som förväxlar dem ibland med krill. Men, men det, jag tror jag aldrig sett krill. Pungräkor, det är mysigt. Ja. Ja, det är mysidacea. Mysis är en pungräka. Och ofta så kan man ju se på... Uropoderna här, en statocyst. Tycker inte man kan se det här direkt så, men... Det är ändå ganska fina. Jag har inte hittat dem.